Okej, tjena. Nu har jag övergivit mina amerikanska vänner. Eller snarare, jag tappade bort dem för jag skulle ha ett gig. Jag har spelat på en scen här borta på karnevalen. Jag har också köpt en liten yoghurt till ikväll. Det får bli min kvällsmat. Och nu har jag 1,5 timme innan tåget går mot Paris. Så jag ska försöka ta mig bort till Hackebergstrassen som är lite high-end-område. Där killen jag spelade med på den här konserten. Ska gatumusikanta lite. Tydligen så får han ihop mellan 18 och 40 euro per timme. Vilket inte är helt dumt. Dock så tror jag de är 2 stycken eller något. Ja, bis weiter!